en haha. Är det billig? Oh. Varför spelar alla billig? Ja, det är billig. Jag är så trött på det alltså. Ja, jag är dannad. Ja. Ja, men jag funderar på att lämna. Ska vi lämna och bara köra nytt? För jag vill inte möta billig. Jag funderar på att bara lämna och försöka nytt. Jag är så trött på att möta billig. Jag har 4% här. Han gick dit direkt till hans room, det var om han hade en. Vad gjorde du? Vad gjorde han? Vad hände? Jag fick allergi! Jo, tack.